Välkommen till en kväll fylld av kvinnlig skönhet, kvinnlig kompetens och kvinnlig lojalitet. Under 10 års tid har Jacqueline Miura varit engagerad och arrangör för 8 mars och den här konsertkvällen i Hedvig Eleonora kyrka. Då kvinnliga kompositörer, sångerskor och musiker lyfts fram. Och alla intäkter går till olika kvinnoorganisationer. Men det kommer Jacqueline att berätta lite mer om senare. Och att världen ännu inte är jämlik, det vet vi. Men denna kväll handlar om en längtan efter jämlikhet mellan könen. Och att aktivt verka för en mer jämlik och rikare värld. Men nu vill jag presentera kvällens värd och inspiratör för jämlikhet, nämligen Jacqueline Miura. Även jag vill hälsa er hjärtligt välkomna till musik skriven av kvinnor, framförd av kvinnor, till förmån för kvinnor i nöd. Det känns extra viktigt i år då alarmerande rapporter visar att under pandemin har kvinnor varit extra utsatta. Under de 10 år som gått har 8 mars-konserten samlat in pengar till en rad olika organisationer med kvinnor i fokus, som alla kommer att presenteras i slutet av konserten. Jag hoppas att ni som tittar och lyssnar kommer att vara fortsatt generösa när ni väljer den eller de organisationer som ni vill stötta via postgiro eller Swish. Märk gärna ert bidrag 8 mars. Först i programmet är Lales sång En stund på jorden, tillägnad hennes mamma som gick bort allt för tidigt. Lale kom till Sverige som 10-åring som flykting ifrån Iran, och Lale betyder tulpan på persiska. Numera är hon bosatt i USA och verkar som låtskrivare, producent, musiker, skådespelare och artist. Jag hälsar Engelbrecht Vocal Art under ledning av Karin Bäckström hjärtligt välkomna att framföra Lales En stund på jorden.
Dragana Jovanović, född 1963 i Serbien, kompositör och musikprofessor vid universitetet i Belgrad, skriver kompositioner i flera olika genrer som spänner mellan solostycken, stycken för åtta cellos och basfiol, fem harpor och kammarstråkorkester med flera, och som ofta framförs både i och utanför Serbien. Dragana har dessutom skrivit för film, teater och tv. Och om hon själv får beskriva sin drivkraft så säger hon: jag önskar att min musik ska sprida frid och intergalaktisk harmoni över jorden och hela universum. Ljubica Sekulic är vän med Dragana och har fått många stycken skrivna speciellt för henne. Idag har hon valt att tillsammans med Maria Rostotski på piano framföra Ballad for M. Thank you.
Kompositör Victoria Borisova-Ollas utbildade sig vid Tchaikovsky-konservatoriet i Moskva. Efter att hon lämnat Ryssland fortsatte hon sin utbildning vid musikhögskolorna i Stockholm och Malmö och sedan vid Royal College of Music i London, där hon fick sitt genombrott med verket Wings of the Wind. Sedan dess har hon bland annat skrivit operan Dracula som beställdes av Stockholmsoperan och blev en stor succé och spelades för utsålda hus. Hennes musik har framförts av orkestrar i hela Europa och även i Amerika. Hon är invald i föreningen Svenska tonsättare och är ledamot av Kungliga Musikaliska Akademin. Att få ett stycke dedikerat till sig är en ära, och det är extra roligt att kunna presentera en del av dubbelpianostycket Djurgården Tales, dedikerad till och framförd av pianisten Iveta Ircha med Maria Rostotski vid sin sida. Hela stycket ligger som en bonus efter konserten.
Ljubica Sekulic hade troligen inte spelat Nocturno av Vera Milankovic om inte kompositören själv hade haft ett finger med i spelet. Genom att ge Ljubica två kompletta uppsättningar av harpsträngar som hennes onkel efterlämnat. Ljubicas dröm om en egen harpa kunde snart förverkligas då hon en tid senare kom över en osträngad harpa för en spottstyver. Och helt plötsligt, trots att hon var en fattig student, så hade hon ett komplett instrument och kunde öva hemma. Vera Milankovic har inte bara stöttat serbisk musik genom enskilda musiker utan är idag starkt engagerad i att sprida den genom egna kompositioner med inspiration av serbisk folkmusik och sakral tradition. Ljubica Sekulic framför nu Nocturno av Vera Milankovic. Barbara Strozzi, firad sångerska, kurtisan och kompositör under 1600-talet i Venedig. Och som många kurtisaner var hon en bildad och högkultiverad kvinna som levde ett fritt och oberoende liv och hade mer eller mindre fasta relationer med män av hög börd. Trots att hon aldrig ställde sig på en offentlig scen blev hon omtalad som sin tids bästa sångerska. Det var i denna
accepterande och stimulerande miljö som hon komponerade några av sin tids vackraste och mest gripande sånger och publicerade hela 8 samlingar med egen musik samtidigt som hon var ensamstående fyrbarnsmor. Kristina Larsson Malmberg, sångerska, och Marangiola Martello Cembalo har givit ett flertal konserter med musik av Strozzi och har valt att framföra Che si può fare. Det gläder mig att kunna presentera Malou Meilink, kompositör och en av Sveriges mest renommerade blockflöjtister. Hon har varit medlem i ensembler som Västra Aros Pipare, Svenska Blockflöjtskvartetten och Capella Nova. Och även medverkat som studiomusiker på skiva och film. Ni kan bland annat höra hennes flöjtspel i filmen Ronja Rövardotter. I egenskap av kompositör har Malou komponerat musik till tv-serier
och varit Grammis-nominerad för Stora boken om Mamma Mu och Kråkan. Hon kommer nu att transportera oss ut i naturen med hennes stycke Morgon.
Poldovsky, Regine Wieniawski, Lady Dean Paul. Kärt barn har många namn. Född i Bryssel av en engelsk mamma, en polsk pappa som var fiolvirtuos och kompositör. Liksom många kvinnliga kompositörer började hon som pianist, men framförde tidigt sina egna verk. Först under namnet Irene Wieniawska, men efter den tragiska bortgången av hennes förstfödde son tog hon namnet Poldovsky. Hon hade många strängar på sin konstnärliga lyra och förutom att komponera främst sånger, många till Verlaines dikter, spelade hon piano som solist och ackompanjatör, öppnade en haute couture-butik som försåg den engelska kungafamiljen med flertalet kreationer och ledde en populär konsertserie i Hyde Park Hotel som gästades av dåtidens musikaliska digniteter. Jag vill nu hälsa Julia Koydan välkommen för att tillsammans med mig framföra hennes tonsättning av Verlaines dikt Effet de neige.
Den estniska kompositören, vibrafonisten, dragspelaren, ackordionisten Maimo Jögeda har sina musikaliska rötter i folkmusiken, men är utbildad både i jazz och klassisk ackordion, främst i Estland och Finland, men även på Musikhögskolan här i Stockholm. Maimo spelar i många olika konstellationer och om många olika genrer och har under tiden hon studerat redan hunnit släppa 2 skivor som båda nominerades i samband med Estlands folkmusiktävling. Från hennes skiva The One About framför Irina Serotjuk To All the People I've Loved. Det finns så mycket att berätta om Cécile Chaminade, etablerad pianist och kompositör. Hon var flitigt turnerande och musikalisk trendsetter och husgud i otaliga hem med sina kompositioner som var avsedda för dåtidens musikaliska salonger.
I Amerika öppnades nära 100 chaminadklubbar som ivrigt väntade på att få höra hennes senaste verk. Gift med en förläggare säkrade hon att hennes nära 400 kompositioner publicerades och gav inkomst. Bara hennes ballettstycke Pas de Chape, Scarfdansen, sålde i 5 miljoner exemplar. Men det var trots allt sångrösten som fascinerade henne mest och hon ville därför ge sångare hjälp på vägen, dels med övningar men också för att interpretera hennes musik. Börja studera texten, sedan melodin och därefter ackompanjemanget var hennes råd. Hon avrådde starkt från översättningar, för hon tyckte att hon hade lagt ner mycket möda att kombinera text och musik. L'été, som kommer att framföras av Malin Byström tillsammans med Maria Rostotski, var med sina återkommande skalor skriven som hjälp för sångare att utveckla och stärka röstens flexibilitet. Chantez-moi, joyeux passant.
Hedvig Eleonoras nyligen renoverade orgel ska nu trakteras av Ligita Sneibe i lettiska pianisten och kompositören Indra Rishes komposition Procession of Bells, skriven 2019 och det senaste av 7 stycken för soloorgel. Hon har utöver orgelstycken komponerat sånger, körverk, kammarmusik och symfoniverk för elektroniska instrument. Hon har samarbetat med flera internationella grupper och institutioner och hennes verk har framförts över hela världen och finns även publicerade av Musica Baltica i samarbete med Edition Peters. Nu alltså Procession of Bells.
innan jag välkomnar Engelbrekt Vocal Art under ledning av Karin Bäckström tillbaka för att avsluta denna 10-8 mars-konsert vill jag tacka alla artister som bidragit med sin tid och sitt konstnärskap, Hedvig Eleonora församling och dess fantastiska medarbetare, LG Blom som utformat 8 mars-layouten. Och sist men inte minst vill jag rikta ett särskilt tack till Per Fridberg vars lugn och professionalism har varit ovärderlig i produktionen av den här inspelade konserten. Jag hoppas att ni som tittat och lyssnat hjälper oss som medverkat med generösa bidrag till stöd för kvinnor i nöd och gärna märker er gåva 8 mars. Emma Björling är utbildad folksångerska och sångpedagog inom jazz och folkmusik som arbetar bland annat på Musikhögskolan i Piteå och Framnäs folkhögskola och även sjunger med de internationellt turnerande folkmusikgrupperna Congero och Ly. Hon specialskriver musik och arrangemang för körer och vokalgrupper världen över. Låt oss nu njuta av Emma Björlings stycke framförd av Engelbrekt Vocal Art under ledning av Karin Bäckström. Tack! Till alla kvinnor ute i världen som har det svårt och som kämpar. Den här sången är till er. Med önskan om att vi snart ska ses igen vill jag ge er Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig.
Herren vände sitt ansikte till er och give er sin frid. I Fadern, Sonen och den heliga Andens namn. Amen.